Viktor, så ja, trycker ut lite. Ska vi trycka ut lite? Nej, om vi inte switcher där, kunna bygga två medvägsgången. Exakt, det är så man ska göra. Ja. Påläst, duktigt. Jag gillar det här, att hon kör sneaky tactics. Ja, men jag känner att hon vissa tveksamma anfall, men i övrigt gillar jag den här expansionen riktigt fin. Och hon verkar bunkra upp med gas eller skaffa gas överallt. Kanske tänker gå på lite mer tunga grejer. Hon har väldigt lite gas i inkomst, så att jag tror att det är en smart val. Ja. Och gå. Så vi får se om får se om hon fortsätter gå bio. Nu verkar ju absolut så. Ja, i med att faktorn bara står där. Om hon inte tänker använda den skulle hon gärna kunna skicka ut den, placera den mitt i banan så ser om kalkyl går ut. Exakt. Behöver man inte heller ha någon gruppe som står. Precis. Lite skönt. Men här har vi då kalkylsobserver som kommer kunna se det mesta, tror jag. Oj, har jag dropp på gång kanske? Ja, och den observern hinner inte se det. Ja, det är alldeles för långt bort. Hon ser bara den här, eller han, förlåt mig. Överstimmad marauder, undrar om den tippar av någonting. Han är också lite väl överexalterad för att få springa fram till Selenaga-tornet. Men det är det man blir när man stimmar, vet du. Precis. Men frågan är inte om kalkyl kommer röra sig ut, utan han ser... Oh, smart, smart. Har Akadesu sett kolossen alltså? Hon har sett den i Mortal i varje fall, så hon vet att det finns robotics och kanske... Det kan finnas den möjligheten och det är väldigt smart gjort. Här kommer då droppen in från Akadesu som kommer att göra väldigt ont när hon väl droppar dem. Nej, hon åker lite för långt med sina medivacs, men det där ska inte spela någon roll alls. Kanonen räddar i varje fall några pros liv, men... hinner hon targeta ner Nexus sen så gör det väldigt stor skada. Ja, här har vi det här extremt jobbiga exemplet när man har byggt så här tight. Det blir så jobbigt och speciellt då när Herr Colossus kommer först. Ja, och då rök Nexuset och hon hade nästan kunnat targeta ner Colossusen också om hon ville. Ja. Men Nexuset borta, väldigt jobbigt för ekonomin. Ja. Väldigt snyggt med move av Akadesu som flyger iväg helt, ja, ska man säga. Helt säker. Utvilad. Säker. Så det känns bra. Hon verkar gjort rätt move där. Hon förlorade som sagt, du sa, hon gjorde konstigt anfall tidigare. Men nu kompenserar hon absolut för det. Jag har dressing över hela kroppen. Det är därför jag kanske låter lite disträ. Du låter lite rädd där faktiskt. Ja, men lite skraj över att den där dressingen liksom sipprar igenom kläderna och... Men det är skönt. Hon lägger sig på skinnet och myser. Å andra sidan, dressingdoft attraherar damerna, har jag hört. Mm. Akadesu talade om det före matchen faktiskt. Hon sa att jag gillar killar som doftar dressing. Ja, du såg att Akadesus Murade såg hela armén flytta ut sig. Därför ställer hon upp Wikisen här så att de kan flanka lite senare. Väldigt smart spel. Absolut. Faktiskt bra spelat. Vi får se kalkyl om du kan ta igen lite här nu i det här anfallet. Det är väldigt, väldigt viktigt här. Ja, det är inget respons på Vikings än så. Där kommer de med. Lite för lite stakning att ta skulle jag vilja säga för att rädda sina kolosser. Ja, fast hon följer inte efter. Nu kommer den. Flor, hon var... Droppar hon där också? Ja, hon droppar samtidigt. Det är en riktigt skön markdropp. Det betyder att... Vi kommer att se ett GG. Där kommer GG. Kalkyl får känna sig besegrad i runda 2. Inte fiskande heller. Jag kommer bara till runda 0,5 så att... Jo, absolut. Det är bra spelat. Jag har ju inte åkt ur turneringen än för jag var aldrig med. Men snyggt jobbat av Akadesu. Mm. Som alltså går vidare till runda 3. Ja, och vi får väl tacka båda för att de ville ställa upp. Blev lite så här halv som halvt i sista sekunden. Det var lite sista sekunden precis som vanligt, men ja, det gillar vi. Jag gillar det också. Ja. Vad ska vi säga? Har vi något mer att säga om matchen där som du känner? Ja, att Akadesu började lite tveksamt med knasigt anfall, men skärpte till sig rejält med sina drops. Snyggt. Snyggt gjort. Lite synd för ett kalkyl är inte riktigt få ut vad han ville. Men grattis till Akadesu som går vidare till runda 3 redan ikväll. Absolut, härligt. Jag vet inte vart hon ska streamas någonstans, men... häng på Barcraft så kanske någon tar upp matchen och sänder den live. Det hoppas vi. Vi tar en liten kort paus här nu innan klockan 7. Ja. För då är nästa match. Då blir nästa match. Då blir det ett... vilka blir det då? Då blir... Oj, herregud. Nu ska... det är Nightshade fortfarande. Det är Nightshade mot okänd spelare. Mm, så vi får se vem det blir. Förhoppningsvis så blir det en... helvetes massa grejer. Precis, ja men då tackar kanske vi... Kanske 2v1 eller någonting så vore kul. 2v1, ja. Jag ska ta torka dressing från kroppen. Du ser kroppen väldigt upprörd ut. Så att vi säger tack så länge så syns vi om cirka 20 minuter.